När landslaget på fredagen höll sin första träning under Stockholmssamlingen inför matchen mot Moldavien, ja, då visade Zlatan Ibrahimovic återigen prov på sina kampsportskunskaper. Eller var det så att Chippen Willemsson var misstänkt lik en boll? Och ja, man får väl hoppas för stackars Chippens skull att han får spela på tisdag. För det kan ju bli en aning svårt att sitta ner efter den fullträffen.